kolhydraterna i kosten och äter sig mätta på fett istället. Men sjukvården säger att stora mängder fett i kosten är livsfarligt för typ 2-diabetiker. Ändå vittnar den här gruppen om att de går ner i vikt och mår mycket bättre, vilket också deras blodvärden visar. Varför har det blivit 2 läger? När jag slutade med kolhydrater så kunde jag sluta med 70 enheter insulin på 2 dagar. Och första året gick jag ner 36 kilo. Personer som jobbar på akutmottagningar säger att de senaste åren har man fått in mycket mer extrema, alltså inte höga utan extrema blodfettsvärden. Tänk om det så att vi blivit lurade hela vårt liv på den här kosten vi äter nu. Vi vet att höjda blodfetter, höjt LDL-kolesterol är den största riskfaktorn för död. Det är många, många diabetiker typ 2 som har gått släppa stora mängder injicerat insulin och blivit friska. Vi har blivit diabetiker typ 0. Och varför vården inte kan acceptera detta, det är för mig en mycket stor gåta. Det är uppror i Sverige. Många diabetiker går emot de råd de får i vården. De äter en diet som forskarna säger är livsfarlig. Men diabetikerna säger att de mår bra, bättre än på länge. Vad är det egentligen som händer? Hej, Monica heter jag. Välkomna hit. Tänkte att ni får gärna berätta lite om er, hur ni hamnade här. Och... I det här reportaget ska vi följa en grupp diabetiker på kostkurs i Karlstad. På kursen får man lära sig att äta fett istället för kolhydrater. Man får lära sig sluta med pasta, bröd och potatis och istället äta ost, smör och grädde. Jag har en distriktssköterska jag går till. Hon tyckte det skulle bli jättespännande. Ja. För jag var hennes värsta fall, sa hon. Diabetikerna hoppas att det ska hjälpa dem att må bättre och kanske slippa sjukdomens värsta följder. Den sköterskan har sagt att du hamnar nog snart på akuten för hjärtproblem och hjärtinfarkt eller något sånt. Det är det hon är orolig för. I Sverige lider cirka 300 000 personer av åldersdiabetes, så kallad typ 2-diabetes. Min morbror, han fick ju sån här dialys, gå på det. Så att jag inser ju att det kan bli förföljder. Högt blodsocker skadar blodkärlen. Det kan leda till att njurarna slutar fungera, till ögonskador och blindhet eller väldigt svårläkta bensår. Vissa får till och med amputera fötter och ben. Jag heter Linda Berglund. Jag är 26. Jag är nu verkligen förstår att jag måste. För jag vill inte om 10 år sitta med 10 olika mediciner för 10 olika åkommor som är en följd av diabetesen eller som är ett resultat av min kosthållning. Den högre risken för hjärtinfarkt, den finns ju hos mig eftersom min släktbild är att vi har, båda mina föräldrar har haft hjärtinfarkt och min mamma dog i den. Risken att avlida hjärtinfarkt är 2-3 gånger högre för diabetiker. Jag heter Lisa Nilsson och jag är barnmorska. Om jag vill leva och uppleva mina barn och barnbarn och min nya kärlek på gamla dagar så måste jag ju skärpa mig. Typ 2-diabetiker har ofta problem med sina blodfetter och många har också alldeles för höga blodsocker. Det var insulin. Det där amlopidin, det står inte på den här lappen, det står på kartongen. Vad är det till för? Är det sjukdomen gör att de inte reagerar som de ska på hormonet insulin. I en frisk kropp gör insulinet att blodsockernivåerna sjunker när det behövs, som efter en måltid. Mot höga blodsocker och rubbade blodfetter får diabetiker ofta medicin. Enalapril är för hjärta där, men jag tror jag blir blodtrycket. Och sen med för min för blodsocker. Det är min lilla skörd jag tar upp varje morgon. Jag tycker det är hemskt att äta så mycket mediciner. Och vet man står med dem där på morgon. Jag tänker jag måste slänga in alltihopa på en gång. Jag kan inte stå och ta dem en och en, för då känns det ju ännu mer.
Nej, det är inte roligt. Man ska undvika allt socker, allt buller, kakor, allt som är sött, godis. Och känner ni att det blir, jag måste ha någonting sött, så ta en sked med Bergott istället och ät. För det fettet gör att man får bort, och man orkar inte äta så jättemycket. Ta en sked Bergott om man blir sugen. Ja, det är ju en ny tanke. Men det får väl funka. Får rulla in den i en ostskiva eller något sånt. Matlagningskursen i Karlstad går på tvärs mot vad dietister på vårdcentraler och sjukhus lär ut. Jag fikar med vice ordförande i Dietisternas riksförbund och frågar henne vad en typ 2-diabetiker kan ta till sitt kaffe. Hon menar att lite socker gör inget, bara man håller nere på kalorierna. Då skulle jag nog välja den här kladdmuffisen som finns här, för den är ganska liten. Volymmässigt är den ganska liten, och det innebär att det inte är riktigt lika mycket socker och fett i den som det kanske är i de här större bakverken. Som dietist jobbar man ju med att i grunden inte förbjuda någonting egentligen. Sen är det ju så här att om vi träffar diabetiker så säger vi ju alltid att prova och testa. Ät någonting som du känner att du skulle vilja ha, och så kollar du ditt blodsocker efteråt. I kostdebatten i Sverige står två teser mot varandra. Å ena sidan den traditionella. Roten till typ 2-diabetes som vi ser det är att vi äter för mycket kaloririk mat. Vi rör oss definitivt. Typ 2-diabetes är ju väldigt mycket för lite fysisk aktivitet. Förutom att typ 2-diabetiker måste röra sig mer har vården länge rekommenderat en kost baserad på kolhydrater, helst långsamma enligt tallriksmodellen. Men till eftermiddagskaffet föreslås här en bulle. Alltid det högsta. Eftersom det finns två alternativ, då tar man alltid den med högst fett. På andra sidan står den gräsrotsrörelse som vuxit fram i Sverige, LCHF-rörelsen. Förkortningen betyder att de äter lite kolhydrater och mycket fett. Deltagarna i matlagningskursen måste glömma allt de tidigare lärt sig. Sötsaker är helt förbjudna, och det är juice, müsli, bröd, potatis, ris och pasta också. De menar att typ 2-diabetes är en ren sockersjuka. Kolhydrater består av socker, så de höjer blodsockret på samma sätt som vanligt socker. När blodsockret går upp tillverkar kroppen insulin. Eftersom typ 2-diabetiker reagerar dåligt på insulin producerar kroppen bara mer och mer. Insulin ställer om kroppens ämnesomsättning så att den lagrar fett. För att kunna gå ner i vikt måste diabetiker därför äta mindre kolhydrater. Först då går insulinnivåerna ner och kroppen kan börja bränna sitt fett. Så det är lite bättre, men inte så. Det är bara 3,8 till 4% fett och grädde 40. Så desto högre fett desto mer mättnad. Att diabetiker äter för mycket är enligt den här rörelsen inte en brist på karaktär, utan för att de inte blir mätta på den rekommenderade lågfettskosten. Diabetikers svängande blodsocker gör att de blir hungriga, och hunger, det är en biologisk drift som ingen kan motstå. Lågkolhydratsrörelsen menar att alla måste få bli mätta, och då på fett. Alltså 75% fett i en måltid, alltså det känns jättemycket. Och det är det jag känner mig tveksam inför. Kolhydrater 9 gram, det skulle man ju hålla sig till max 5 gram. Vad var det då? Flytande glukos, ja. Men vad tänker du nu? För nu har ni gått runt här och handlat och tittat på innehållsförteckningar. Hur många av dina normala matvaror som du brukar handla är det som går bort? Allt. Lite förenklat står alltså två teser mot varandra. Övervikten beror enligt den ena sidan på för mycket kalorier och för lite motion. Den andra menar att övervikten beror på för mycket kolhydrater i kosten som ger för höga insulinnivåer. Den traditionella sidan menar att diabetiker behöver ändra beteende, småäta mindre, unna sig färre kakor och röra sig mer. Lågkolhydratsidan menar att diabetiker blir hungriga av den rekommenderade kosten, och just därför blir de sugna på kakor.
Den traditionella sidan menar att färre kalorier och mer långsamma kolhydrater på tallriken är lösningen. Den andra sidan menar att diabetiker måste få äta sig mätta, och då på fett. När Helena Hesselmark bytte till lågkolhydratskost kunde hon sluta med sina insulinsprutor på 2 dagar. Denna kurvan går från 28 november 2005 till 6 juni 2008. Och detta är alltså 1 mars 2007. Och här syns det ju tydligt hur blodsockret pendlar upp och ner trots att jag då använde och injicerade 70 enheter insulin. Och sen efteråt när jag hade släppt kolhydrater fanns det ju ingenting som kunde höja blodsockret. Och därför håller det sig där nere. Det var en kväll i slutet på februari 2007 så kände jag inte igen det jag såg i badrumsspegeln. Då vägde jag alltså 101 kilo. Och då bestämde jag mig för att så här kan jag inte fortsätta. Inspirationen till sitt kostbyte hittade Helena Hesselmark på amerikanska hemsidor. Och min man påstår att jag satt tillbringade 2 dygn framför datorn. Det är absolut tack vare internet, all information som finns där som alla kan gå ut och kolla. Som jag har lyckats komma där jag är idag och vara så frisk som jag är. Hallå! Har du varit boy? Kenneth Jakobsson har gjort en liknande resa. Han stod på 8 olika läkemedel när han träffade Helena Hesselmarks man Bo i affären. De började prata smör. Att Kenneth stod med en flaska sån här flytande margarin i handen. Och så sa jag troligtvis, det där ska du inte ta, för du ska ta rent smör istället, för det är mycket bättre. Jag började med detta och kände av med detsamma efter några dagar hälsoförbättringar. Och idag, 1,5 år senare, nu tar jag inget insulin alls. Och jag tar 8 mediciner mot hjärta och blodtryck och annat som har gått tidigare. Och jag behöver ingen sån medicin heller idag. Och alla mina värden är jättebra. Det finns forskning som visar att de effekter på blodsockret som Helena och Kenneth har fått kan gälla fler. Motalaläkaren Hans Guldbrand har gjort en studie där 30 typ 2-diabetiker fick äta lågkolhydratskost och 31 andra en traditionell lågfettskost. Den viktigaste skillnaden i den studie vi nu har gjort är väl att vi har fått ett bättre sockerläge på de som har ätit en